Hej! Hej! Vi har skrivit boken Nyfiken grön och vi skrev den för att vi kände att vi som köttätare behöver en liten guidning in i ett vegetariskt liv. Vi är många som vill äta mer vegetarisk mat, men hur gör man egentligen? Vart börjar man? Där finns Nyfiken grön med massor med härliga recept.